maten är för billig och när det inte är konsumenten som betalar priset så blir det ju alltid någon annan i kedjan som får betala priset. Att mat borde bli dyrare är något som man inte ofta hör. Det här kontroversiella uttalandet kommer från kocken Elsa Fries som representerar tankesmedjan Dyrare mat nu. Hon menar att dyrare mat skulle leda till en mer hållbar livsmedelskonsumtion. Att handla ekologiskt är ett sätt att handla mer miljövänligt. Hur ställer sig dagens konsument till att det fortfarande är dyrare att köpa ekologisk mat? Jag ser det väl bättre som ett bättre alternativ. Skillnad då från den vanliga maten man köper. Man vet att det är bättre regleringar där. Och förhoppningsvis, eller man går ju runt och hoppas i alla fall att djuren har haft det bättre. Tycker du att ekologisk mat är för dyrt? Det kostar ju inte så mycket egentligen, men det finns ju billigare alternativ, det är väl det, mera. Vart säger dyrare mat nu till en konsument som säger att ekologisk mat är för dyrt? Då säger jag att det är inte den ekologiska maten som är för dyrt, utan det är all annan mat som är för billig. Och när det inte är konsumenten som betalar priset så blir det ju alltid någon annan i kedjan som får betala priset. Antingen producenten eller djuren som har haft väldigt oetiska förhållanden eller kaffeodlaren som har odlat bönorna. Eller den ekologiska maten som är dyrare, men det är den som kostar vad maten faktiskt bör kosta. Vilka skulle vara de största följderna av prishöjningen? Jag tror framförallt att folk inte skulle slösa så mycket. Att man skulle få lite mer resurshushållningsperspektiv på maten. Alltså jag tror absolut inte att folk skulle behöva gå hungriga. Men det är bara en sån enkel sak att vi inte slänger en fjärdedel av all mat som vi köper in idag. Jag tror inte att vi skulle sluta äta kött. Men vi kanske skulle börja äta lite mer hållbar med en kött. Och inte behöva äta 400-500 gram kött om dagen som vissa äter idag. Hur ska man tänka om man vill konsumera hållbart? Det är ju att efter säsong och handla utan bil, äta en hållbar mängd kött, äta mer ekologiskt, välj fisk från hållbara bestånd och inte slänga någon mat. Vi frågar vidare konsumenten om hur hon skulle förhålla sig till att maten skulle bli dyrare. Jag tycker det låter som en bra idé. För som det är nu så har man ju noll koll på hur det har skett egentligen. Liksom. Och det är väldigt tråkigt med tanke på att mycket är skadligt för miljön. Liksom. Så det skulle ju vara lätt, man lägger ju hellre pengar då på att veta precis hur den framställs, tycker jag. Mm. Jag skulle bara vilja lägga extra kronor för det i alla fall. Jag tror att det är så lätt just inom de här hållbarhetsfrågorna och bli lite paralyserad. För att det är så himla mycket som händer och det är så mycket som håller på att gå åt fel håll. Men jag tror att även om inte, man kan liksom inte förändra hela världen själv, men alla kan göra någonting och det här är det som vi kan göra.